I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi en liten video på World of Warcraft. Och jag tänkte ta upp en helt random topic egentligen, right out of my ass egentligen i princip. Då jag snackar lite om vad jag skulle vilja se i Legion när det kommer till professions överlag egentligen. Som kanske inte så många vet faktiskt, och så som säkert många inte känner till, så många här kanske inte ens vet vad professions är i WoW egentligen. Så därför tänker jag bara gå igenom det en snabbis innan vi hoppar in till vad jag egentligen vill se och vad jag vill säga. För professions är egentligen ett yrke du har i WoW. Så du kan göra armor, du kan liksom förstärka dina vapen med chance och shit like that, göra glyphs etc. Det runda slänger det, det är ett jobb. Det är liksom ditt jobb som du kan hålla på med. Det finns, om man säger så här, det finns en hel del professions där ute som gynnar mycket mer än, alltså mycket mer lockande att hålla på med än andra. Och det är ett lite stort problem tycker jag. I Warlords of Draenor just nu, om vi tittar på enchanting lite mer noggrant, förr i tiden så kunde man enchanta chest, kunde enchanta inte brallor. Det var ganska utspritt faktiskt. Det var så att typ leatherworking kunde enchanta brallor, inscription kunde enchanta axlar, blacksmithing kunde enchanta typ head liksom. Så det var jävligt utspritt med enchant och shit. Men det jag vill se är en riktigt jävla tydlig liksom, att det liksom ska vara delat lika på alla professions. Helt seriöst, varför kan, alltså i WoW nu till exempel, nu, då kan man ha dem infört något nytt då, att man kan enchanta neck, back har man kunnat enchanta innan tror jag, och ringar. Jag sa allting, jag kan räkna allting på alla, på en hand som jag kan göra med enchanting. En fucking hand! Helt seriöst! Hur lame as fuck är inte det? Hallå eller, vad fan tog det vägen en sån ting egentligen? Fan, vi höll ju på med chest och skit och... ska vi inte ens nämna det patetiska jävla systemet som finns i blacksmithing? Där sitter du för fan och kan crafta massa bra items och kan uppgradera dem och shit. Men du kan fucking bara ha 3 stycken äckliga jävla warlord-crafted items på dig at the moment. Och då liksom räknas allting som är gjort genom alla olika sorts professions. Så om jag har 3 ringar så kan jag inte sätta på mig en fucking gjord blacksmithing head. That's ridiculous. Det är fan helt sinnessjukt. Bara för att man... Vi somliga orkar kämpa mer än andra. Det säger jag, så är det. Och för att man håller på och farmar alla material så ska man inte bli bestraffad. For fuck's sake, det är 630 gear till att börja med och sen kan man uppgradera det. Men ni tillåter, alltså nu ser jag det från Blizzards point of view vad de har gjort med WoW. De kan helt lätt för dem att bara slänga ut en jävla massa items som är ashög high level i PvP, ashög high level när man sitter och håller på med liksom Tanan dailies, liksom Apexis dailies och shit. Det är bara liksom high level bara stiger. För fan, släpp den där spärren. Varför fanns den spärren ifrån första början? Det var drygt så in i helvete att få gear i början i Warlords of Draenor, om jag ska vara helt ärlig. Det drygt, det var det väl inte. Alltså visst, man gick sina jävla LFR, men för fan LFR. Lame as fuck. Det jag vill se i Legion helt enkelt, det som är poängen med den här videon. Alltså, profession som sagt, som ni har hört nu, är fucking broken. Jag tycker inte om professions överhuvudtaget i det här. Det enda bra som skapades genom professions i den här expansionen helt enkelt, det var att leatherworking fick ett eget mount och tailoring fick ett nytt mount. De fick en till sån här carpets då, en till sån där, fan kallas det, en sån flygande matta som inte var flying. What the fuck, det där kan jag inte förstå. En flygande matta som inte är flying mount. What the fuck? Just stop it. Det var väl antagligen tänkt att Warlords of Draenor helt enkelt skulle inte ha flying. Well, nu har de det.
fix that shit for fuck's sake. Det jag vill se i Legion är mounts till alla. Till alla sorts professions. Jag tycker att blacksmithing ska få någonting riktigt, en häftig varg eller någonting med liksom cool utrustning och så riktigt jävla badass, ni vet. Det hade varit asballt om man kunde ha det. För att det får en liten alltså oavsett om man inte bryr sig om professions och vill ha gearet ifrån professions, så finns det i alla fall en anledning till att göra det på något som helst vis, för att jag vill ha det där mountet. Om man ska kunna sälja det på AH, så enkelt är det. Du ska, alla ska kunna använda mountet egentligen, tycker jag. Du ska göra mount som alla kan använda. Du ska kunna tjäna pengar på din profession, punkt fucking slut. Det är så var det från början. Fortsätt med det för helvete. Jag orkar inte med att mina items som jag gör i alla fall, som är 630 då, ska säljas på 600G på fucking... fucking AH, fan, jag kan lika gärna ge bort, jag kan lika gärna lägga in i guildbanken som någon som faktiskt behöver det. Jag kan lika gärna ge ut gratis 300G pissepengar i den här expansionen. Så ja, egentligen är det ju lite så. Det är sorgligt. Det jag vill se som sagt är att alla får sitt egna mount. Och det jag har hört att det sägs att Enchanting ska faktiskt få ett eget mount i Legion. Det verkar skitnice. Jag hoppas att det blir lite fler bara, så att det finns en anledning till att hålla på med professions. Och återigen, ha ingen spärr på liksom gearet du får genom profession, för det är helt lönlöst att stoppa spelare från, alltså casual players från att skaffa gear. Det kan vara så att casual players helt enkelt gillar att forma guld istället, och de har råd att köpa gear, men de kan inte ta på sig gear för de har redan 3 stycken warlord crafted items. Fucking gay. Fixa det. Det, alltså jag säger då det. Jag hoppas många är med mig på den biten, alltså, för det är sanslöst att det ska behöva vara så. Enchanting behöver en total jävla rework. Man ska kunna enchanta vad fan man vill. Enchanting, alltså jag tycker att alltså, de ska kunna enchanta heads, axlar, allting. Det behövs mer saker att göra. Det tar seriöst mig, ja, vad tar det? Ta 5 minuter för mig att få full enchantat gear, och det är egentligen bara genom att gå in på AH och söka på itemet och köpa det. Det får ta lite längre tid. Jag ska behöva farma guld för att ha råd med mina enchants, för att de är så ovanliga eller så bra. Det ska finnas mer saker att göra. Den här expansionens content är slut för long time ago. Det finns raids där ute, ja, det finns raids. Men to be honest, jag orkar inte ens bry mig. Knappt alltså. Den enda anledningen som skulle göra att jag vill gå PvE och faktiskt raida och faktiskt få tillbaka en sån här good feeling, det är om min guild som jag har nu, familjen fortfarande, vi får in lite mer folk och så kör vi liksom. Och såklart att min baby med. För jag och Fredrika, vi sitter och spelar PvP. Jag tror många som har sett mig på Battle.net, jag är inne ofta i PvP. Ni vet vad jag tycker om PvP. Jag tycker inte om PvP. But you know what? Det är ganska fucking kul! Faktiskt! Det blev faktiskt jävligt kul. Det gäller bara att man hittar rätt klass så. Men det kan ju fan inte jag veta. Holy shit, kom jag in i en dungeon också. Det här är ju live också. Det är lite awkward. Jag får joina den här som är. Så att... Professions är en ganska stor del i WoW. Man tror eller ej, men det är det. Oavsett om man är helt oberörd av det eller berörd av det. Det definierar en väldigt stor del av spelet. För så här var det inte förr. Jag menar, hallå, i TBC kunde du crafta gear all day, all night. Alltså, fuck. Ska jag missa Qn? Fuck that shit. Aldrig i livet. I TBC kunde du crafta hur jävla mycket item som helst. Det tog bara en jävla stund för dig som spelare att fixa fram de materialen och hitta en annan person som kunde göra de här itemsna. Det var det som var hela grejen. Och det var det som var hela poängen. Att det var det som skulle vara svårt. Så ja, jag har stora krav. Och om jag känner Blizzard rätt så är de lata och kommer inte göra någonting åt det här problemet. Jag hoppas jag har fel. För de har sagt att de ska satsa jättemycket på professions. Men vad betyder det egentligen? Kommer vi få profession quests?
Fair enough. Jag gör dem. Men till vilket pris? Vad får jag ut av det? Vad får jag egentligen utav det här? Vad kommer jag kunna göra? Kommer jag kunna ha kul med professions sista dagen Legion, sista dagen Legion är, tills nästa expansion släpps efter Legion? Kommer jag fortfarande ha kul med min profession då? Sannolikheten är nej faktiskt. Men det är för man tröttnar liksom. Men ni fattar vad jag menar. Kommer det fortfarande finnas en anledning att professions ens finns i spelet sista dagen i Legion? Så man får tänka. Hur som helst, hoppas ni tyckte om videon. Jag får fortsätta gå den här dungeonen helt enkelt. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Hej då.